svårt det här liksom att... Hej, jag heter Per Bergström Jonsson och jag jobbar som projektledare för Linbaneprojektet här i Göteborg. Och ikväll har vi pratat om linbanans betydelse för de sociala aspekterna, integration och annat. Och jag har lärt mig mycket ikväll, och en sak som glädde mig mycket var intresset för linbanans station vid Wieselgrensplatsen. På andra möten som jag har haft genom åren så har man oftare velat prata om Järntorget och Lindholmen. Och nu är jag glad att Wieselgrensplatsen får sin berättigade uppmärksamhet i sammanhanget. För där just kopplingen dit upp har stora sociala aspekter. Jag hoppas snart att vi börjar prata om Lundby också. Ja, och jag heter Emma Josefsson och jag är utredare inom Linbaneprojektet med fokus på de mer tidiga skeden och arbetar på trafikkontoret. Och jag tycker att idag har det varit väldigt intressant att få prata om möjligheten med en fysisk infrastrukturkoppling som ett medel att koppla samman staden socialt på ett sätt som vi inte alltid får möjlighet att diskutera hemma på kontoret eller i våra projekt dagligdags. Jag tycker också det är väldigt roligt att vi kan prata om de olika delsträckorna på den första linbanelinjen som vi tänker oss mellan Järntorget och Wieselgrensplatsen. Just hur en koppling mellan Norra Älvstranden, Lundby och Wieselgren kan hjälpa till att överbrygga mentala barriärer och också skapa andra flöden i stan även högst lokalt. Okej, tack så hemskt mycket igen. Tack.